Nu har i alla fall Pernilla och Christian unnat sig en lyxig och solig långresa till den östafrikanska ögruppen Seychellerna. En plats som är känd för sina underbara resorts. På Instagram visar hon upp bilder och filmer från resan. Hon skriver att det är första gången hon är där, men att Christian varit där en gång förut. Det är första gången hon besöker ett tropiskt land sedan pandemin, och hon har saknat det. Älskar att samla på minnen med dig, skriver hon under en bild där hon står med Christian. Än så länge är han hennes fästman. Christian friade till Pernilla uppe på en fjällresa i Sälen förra vintern, någonting som visades tidigare i säsongens Wahlgrens värld. Bröllopet skulle äga rum nu under hösten, men det har skjutits upp. Det är fortfarande oklart när det ska ske. Många frågar sig nu om det inte redan är så att paret är gifta. Kanske gjorde de till och med det nu på Seychellerna. I en Instagram-video visar Pernilla upp sitt och Christians hotellrum. Här är vårt härliga rum. De har gjort så fint här. Utsikten. Wow, det är så varmt, jag tror inte ni förstår. Sen kommer det roligaste, säger hon i filmen. Sedan går hon mot sängen med sin telefon, för att filma ett konstverk skapat av personalen på hotellet. Det är klassiska vikta handduksvanar som kysser varandra. Silhuetten bildar ett hjärta. Dessutom har personalen lagt ut vackra blommor på överkastet, samt formatbokstäver med palmblad. Happy honeymoon, ha en trevlig smekmånad, går det att läsa. Inte säker på vad som händer här, skriver hon i inlägget. Samtidigt förnekar hon att paret har gift sig. Happy honeymoon. Ja, vi har inte gift oss än. Men de tror det här. Så fint, säger hon. Trots hennes besked skapar bilderna förvirring hos hennes följare. De vet inte om de vågar lite på hennes ord, eller om det är så att de har smyggift sig ändå. Grattis om ni har gift er, annars grattis till kärleken, skriver en person. Grattis på er stora dag, om ni smyggift er, kändes så eftersom ni flög iväg så långt bort. All lycka, kommenterar en annan. Ni har inte gift ni er utan barnen, men mysigt och fint har ni. Bara njut, hälsar en tredje. Stort grattis om ni gift er på semestern. Bästa valet att åka bort gifta sig, slippa allt stök. Ha en underbar smekmånad, skriver ytterligare en person.